God kväll bästa tittare och välkomna på fortsättningen av presentationen av Lasmo kommun. Jag har här med mig nu idag landsbygdssekreterare Jonny Fagerholm och vi ska diskutera kring landsbygdssekreterarens uppgifter och nämndens uppgifter. Jonny, du har den här tjänsten på deltid 25%. Det är ju inte heltidstjänst, men vad gör du på den här tiden? Vilka uppgifter är det som du handhar? Jag har nog hand om en viktig arbetsuppgift som jag har, så är ju den här avbytarservicen till jordbrukarna, att de får semester. Mm. Och har hand om avbytarna. Och vi har ju i kommunen 3 heltidsanställda avbytare och en del timanställda efter behov. Mm. Just det där är något som man ser så mycket av, att man vet ju att jordbrukarna, de som har djur då, så det är ju fast varenda dag i veckan, att det är inte några lediga tider. Hur länge har man hållit på med den här avbytarservicen? Hur många år har ungefär funnits och vart det är på väg det där? Ja, jag kan nog inte svara på hur man går här har funnits, men nu har det säkert finns det ett tiotal år. Mm. Hur mycket bönder är som har djur ungefär i Lasmo? Nå, det är ett tjugotal som har djur. Mm. Men jag har räknat att det finns 11 mjölkbönder i Lasmo i dagens läge. Mm. Men det är ett tjugotal som har rätt till semester. Mm. Och de har ju rätt till 22 dagar semester per år. 22 dagar? Mm. Är det där liksom under en 22 dagar i sträck eller fördela över efter behov, eller hur fungerar det? Det fördelar runt hela året. Det måste man ju, eftersom avbytarna kan ju ha arbete året runt. Mm. Och i Lasmo är det ordnat på det sättet att det finns 2 avbytarringar. En i Ögmo och en i Lasmo. Och i Lasmo så är avbytarringens avbytare Bjarne Westman, och i Ögmo så är det Ronny Snellman. Och där har vi gjort upp en lista på hela året med löpande semester. Så att jordbrukarna vet på förhand när de kommer att få semester. Och till exempel i Ögmo så har de 5 dagars perioder, men i Lasmo så har de 10 dagars perioder. Så hur man själv vill ha. Här lite hur man kommer överens. Ja. Hur stora besättningar är det som man har per hemman? Eller? Hur mycket djur har man? Är det mycket eller lite i förhållande till sådär hur man har i Finland i övrigt? Har du någon uppfattning om det? Nu misstänker jag att Lasmo kanske ligger under medeltal i hela landet nu, men nu finns det rätt så stor. Mm. Båda med rätt så stor besättning här i Lasmo. Mm. Just du talar om mjölkbönder, vad finns det annat? Här finns det som har får. Mm. Och här finns det som har köttdjur. Köttnöt? Ja. Ja, just det. Här finns i Lasmo. Mm. Det här var en del av de arbetsuppgifterna, så det här lantbruksavbytarservicen. Andra arbetsuppgifter som du jobbar med? Ja, det finns ju det här jordbrukarna, lantbrukarna som har det här. Alla har ju obligatorisk trädesplikt. Mm-hmm. Och vad innebär det? Och det innebär att alla som odlar så är tvungna att träda minst 15% av sin odlingsareal. Oberoende av storlek, så är alltid 15%. Det är 15% oberoende, men det gäller bara till som har över 3 hektar. Ja. Eller om man har åkern i vall, så då har man ingen trädesplikt. Just det.
är en sak. Så vad finns det mera med det här? För mig är det väldigt obekant, måste jag säga det här. För jag misstänker att för de flesta av tittarna också, om du skulle berätta vad finns mera. Man hör ju om att det finns en, vid olika tider på året är olika saker. Och som kanske nu är aktuellt är de här, inte nu skördeskadorna, men älgskadorna. Hur pass vanligt är det där? Någonting som förekommer ofta? Nå, inte skulle jag säga, om jag skulle gå tillbaka på papperna från kommunen, så här finns sådana. Det har varit rätt omfattande skador, men nu det här senaste året så är det nog småskadorna av både älg och skördeskador. Mm. No, hur är nu också, man talar ju om väldigt mycket att det sker förändringar i jordbruket. Yngre tar över efter äldre och man kallar det generationsväxlingar. Du är med det där på något vis, på något hörn? Eller hur fungerar det? Ja, och det har ju hittills varit så att en generationsväxling kanske om jordbrukaren har haft 12 hektar åker. Men det verkar till ända på att man måste ha 24 hektar åker för att kunna få generationsväxling. Och här gör ju saken betydligt svårare i Larsmo. Ja, är det så att man har hemman som inte är så stora eller? Ja, här är ytterst två hemman som är så stora i Larsmo. Ja. Men hittills ja, så har jag behandlat en generationsväxlingsansökan som jag gick igenom. Men det blir ju svårt för jordbrukare som om inte kan lämna över åt yngre generationen. Mm. Ja, hur är det om man inte har någon som tar över, antingen inte har eller inte vill ta över? Vad händer då om man vill sluta? Ja. Ja. Har man någon möjlighet till någon pension eller något då, om man slutar helt? Här finns ju avträdelsepension. Mm. Är det någon jämfört med vanlig pension här då eller? Eller storleken vet vi inte. Storleken vet jag inte på avträdelsepension. Ja. Man har talat väldigt mycket om att låt landsbygden leva och diskutera som man försöker utveckla. Man har ju en ny lag också sedan något år tillbaka, den här landsbygdsnäringslagen. Vad ger det för möjligheter för utvecklande av jordbruket så att säga? Ja, den här landsbygdsnäringslagen så är från 1990 och har jag tänkt att bidra till att hålla jordbrukarna och lantbrukarna kvar på landsbygden, för att det ger möjlighet att de får bidrag och lån att starta som olika företag på sidan om jordbruket så att säga. Till exempel uthyrning av villor och stugor och snickeriverksamhet och dylikt. Ja, det där har jag följt med på nära håll. Jag tyckte att det var ganska, ganska bra ordna just att man många jordbrukare som har färdiga utrymmen och maskiner som man bara tar i, ändrar om verksamheten på ordna lite och får det till ren företagsverksamhet. Ja. Men att man ändå har möjlighet att hålla kvar det här jordbruksdelen. Det har ju varit en nedkörning av jordbruket här en längre tid. Tror du det kommer att fortsätta här? Inte nu i Larsmo men i Irlandet så det överlag. No, nu kan det tänkas att det kommer till hända en hel del med jordbruket i framtiden. Men i Larsmo så har nog jordbruket minskat ganska mycket på, om man tar sen 1960-talet så fanns det ungefär 1500 hektar åker i Larsmo. Idag så finns det ungefär 650 hektar i bruk. Så Larsmo har det nog hänt en hel del. Mm, så man kan förvänta sig att det ungefär fortsätter att inte bli så på samma sätt relativt hård nedkörning som på annat håll. Ska vi hoppas i alla fall. No, knappast blir det här.
Johnny, du har ju precis som jag att du verkar inte från kommungården utan du sitter någon annanstans och har andra tider. Var och när och hur? Jo, jag arbetar ju normalt som skogsarbetsledare i Larsmo skogsvårdsförening och har det här arbetet som landsbygdssekreterare som deltidssyssla. Så därför så har vi flyttat funktionerna till Larsmo skogsvårdsföreningens kontor i Ögmo. Och där så har jag mottagning på vardagar från 8 till 10. Och även andra tider om man kommer överens. Mm. Vad har man hittat i Ögmo? Det verkar nog som jordbrukare ska ha hittat i Ögmo. Och det är ju ofta så inom skogsbruket och lantbruket så är samma människor som... Är man som två har saker på en gång? Ofta så är det så att de har två saker, två ärenden på samma gång kommer in. Så det verkar till funk bra. Men det är ju ganska nystartat det här, så jag har ju inte arbetat med det här sedan februari. År, så att, hejo, man kan ju säga att det är en inkörningsperiod. Ja. Är det så att de här jordbrukarna, de allra flesta, har skog vid sidan om också? Nu kan man säga att allihop har nog skog på sidan om. Och det är ju en del av årsinkomsten för en jordbrukare. Okej, om vi skulle ta och avsluta den här diskussionen med landsbygdssekreterare Johnny Fagerholm och ta en presentation av nämnden också. Jag är Stefan Östman, ordförande i landsbygdsnämnden. Jag heter Göran Sundqvist och är vice ordförande i landsbygdsnämnden. Jag heter Ulla Inlund. Jag heter Ulf Wikström. Jag heter Sune Häggman. Kommunstyrelsens representant i landsbygdsnämnden Jan-Olof Näs.